Arbejder du egentlig hjemmefra i dag? Jeg får nemlig en pakke leveret til døren, så det går dejligt, hvis du får tage imod den. Visst. Vad är det för något? 1 kilo lær. Va? Vadå för lera? Jamen, jeg tænkte på, at det er tid til at starte med at skulpturere igen. Altså, jeg har kommet ind i et flow, som jeg ikke har været i før. Husk sidste gang, det stod herude. Keramik, det är fint. När du beställer med Bring levererar vi hem till dig. Faktiskt hela vägen till dörren. Eller utanför din dörr om du hellre vill det. Hej älskling. Hej. Du, det där paketet, det kom aldrig. Jo, den kom. Och om du inte är hemma levererar vi till ditt närmsta paketombud. Bring levererar till Hugo, även om Sara inte vill det. Den kom. I'm finally home.